och välkomna till Fråga LG. Jag heter Sofie Hedman och jag vill ta reda på lite mer om vad ni tycker om ljud ute på stan. Över till dig, Pernilla. Jag skulle vilja att du beskrev för mig vad du tänker på om jag säger Harman Kardon. Kanske någon mat eller något ställe där man kan åka till. Någon mat eller ställe man kan åka till? Ja, Pernilla, du gör inte så lätt för dem när du uttalar för det där sättet. För jag tycker också att det där låter som en maträtt. Typ någon sån där fransk när man får alldeles för lite mat eller något. Skämt åsido. Harman Kardon är ljud. Och när våra tv-apparater blir tunnare och tunnare så är det svårt att få plats med riktigt bra ljud. Därför samarbetar vi med Harman Kardon och de jobbar bara med ljud. Vilket gör att de är experter på det här. Så håll utkik efter den här loggan på kartongen när du köper en ny tv. Så kan du vara säker på att du får en fantastisk ljudupplevelse med dig hem. Tack så mycket. Jag heter Sofie Hedman och du kollar på Fråga LG.